Petter Gunnarsson, gitarr Jocke Backman, keyboard där har vi vår lilla sköning raggsockan Stefan Brunzell, och sist men inte minst vår trummis Johan Fransson. Jag har ju varit ganska länge i den här branschen nu, i närmare bestämt 31 år är det. Och de har ju hunnit med att göra en del konstiga grejer också. Varit utsatt för lite lätt traumatiska ögonblick. Alltså jag vet inte om ni minns när jag sjöng Teach Me Tiger. Jo, det är jag. Med Sven Wolter. Alltså detta var 1987, Jakob Stege var programmet. Ja, för helt plötsligt så blev jag ju utsedd till Sveriges sexigaste kvinna, kommer ni ihåg? Och Sven Wolter blev utsedd till Sveriges sexigaste mamma. Och då tyckte SVT att det skulle vara kul om vi skojade lite och sjöng den här låten Teach Me Tiger då tillsammans. Vilket vi tyckte var roligt, det gick vi med på. Men det var ingen som hade kommit ihåg och berättat till mig att jag skulle ligga på en tigerfälle. Nej, nej, jag hade ingen aning. Jag kom upp till Stockholm, till tv-studion, och så fick jag då syn på, oj, där ligger en tigerfäll, där står en skinnfåtölj. Och här misstänkte jag starkt nu att det inte var jag som skulle sitta i skinnfåtöljen. Lite lätt gissning. Nej, precis, där skulle ju Sven sitta och pösa i all sin manlighet och röka pipa medan jag trasslar upp på fällen där borta. Och sen när jag hade sjunkit klart, då skulle jag sjunka ner lite elegant vid Svens fötter. För då skulle nämligen Sven läsa lite ur en bok. Hade radiopsykologen funnits då? Jag har kastat mig ur telefonen direkt, kan jag säga. Och då känner jag lite grann så här efter 30 år att nej, man har den här bilden framför sig. Nej, men nu är det väl ändå dags för en liten uppdatering av Teach Me Tiger. Eller hur? En Teach Me Tiger 2.0, vad tog vi om det? Är ni redo för det? Bra, då säger jag bara ut med det gamla och in med det nya. I want to tease you. Woo! Wow, wow, wow.
wanna squeeze you.